Hur har de första dagarna i Halmstad varit? De har varit bra, tycker jag. Hektiska, men bra. Hektiska? Ja, nej, mycket. Alltså, bara, alltså hela omställningen typ. Alltså att komma tillbaka och Flytta in. ja, men precis. Flytta in, det är fan inte kul. Jag tyckte, ja, okay, ja precis, i och för sig, flytta tillbaka. Ja. Det vet jag inte. Jag har ingen erfarenhet av. Men hur har det gått med rutinerna? Sådär, alltså det har gått bra, men det finns utrymme för utveckling. Ja, men alltså det spelar ju typ ingen roll var man flyttar, även om man flyttar tillbaka eller om man flyttar till ett nytt ställe, så alltid i början, första veckan är ju, eller första 2 veckorna brukar vara kaos. Ja, precis. Och I alla fall för min. ja, det är typ där jag är just nu. I kaoset. Därav att du sovit lite i natt. Ja, exakt. Förvirringar och Gött ju. sådär. Nej, fy fan. Nej. Lite mer sömn till mig, tack. Fast jag har faktiskt sovit jävligt bra de andra dagarna, så att... Du var precis nu innan på den. Vad är det? Prestationsångest? Ja, säkert. Det måste vara att jag var nervös eller något, jag vet inte. Jag har inte pratat med dig på Ja. så länge. Det är tunga grejer. Inget man skämtar bort. Nej, verkligen inte. Nej, men ska vi köra igång? Start this. Kick this. Hej och välkomna till Filip och Ribbans podcast. Avsnitt nummer 25 blir det. Jag heter Filip Schlander och sitter här med... Jakob Ribbensjön. Jag måste sluta säga sitta här, för det gör vi inte längre. Nej, det gör vi Du inte. är ju numera Halmstadbo. Back to Det är basis. back to basis. Ja, det är jag. Det känns Hur lite känns det? konstigt. Det känns lite konstigt. Det är det väl. Alltså att lämna en stad som man precis känt sig så här hemma i och precis börjat liksom bestämma sig att nu bor jag här. för att få någonting för att få någonting nytt som är gammalt. Så man flyttar från sitt hem till sitt hem. Ja, exakt. Jättekonstigt. Ja, det låter lite konstigt. Eller jag kan förstå om det känns konstigt. Ja, men det gör det verkligen. Och även att man inser på vägen att man har plockat på sig en jävla massa mer prylar, så det är svårt att flytta in. Helt enkelt. Ja, det blir lätt plottrigt. Ja, verkligen. Jag trodde inte jag hade fixat köp så mycket småkrams, men tydligen. Det går Tydligen. snabbt. Ja, det gör det verkligen. Jäklar vad snabbt det går. Hur är det uppe i Uppsala då? Trevligt, mysigt, fint. Jo, fan. Okej. Jo, men det var bra. Fira alla hjärtans dag i tisdags. Det var ju väldigt mysigt. Ja. Och sen så är det ju, vi ska jobba whiskymässa helgen i Stockholm, vilket ska bli skitkul. Ja, trevligt. Och ja, sen är det väldigt mycket fokus på masuppsatsen nu. Ja, Jag håller jag på att förstår. slipa, mycket fokus på just metoderna. Och liksom det vi ska undersöka, hur man gör det och wä. Ja. Så, eller med vi så menar jag, för att jag är ensam. Men jag tänker... Det lät väldigt fint. Med vi. Det låter proffsigt, man bara, Ja. men du vet, vår forskargrupp, nej men du gör väl det själv. Bara, jo, men... Men jag har faktiskt med en jävligt bra handledare och hennes då doktorand under henne som är jättehjälpsamma. Så det är så här, Ja, skönt. väldigt tacksamt. Det Ja. hade inte gått utan dem. Redan känner jag det nu. Ja, men det förstår jag. Det är De bara så här, jättehäftigt. testa det här, ta det här, varsågod, kolla där, läs det här med lite, kolla här nu. Man bara, ja visst. Ja, Jättebra. entusiastisk människa alltså. Ja, Fantastiskt. allihopa. Så här högambitiösa och så sjukt kompetenta. Det är kul. Underbart. Det är precis det man vill ha sig runt omkring sig. Speciellt inför sådana här saker som kan bli ganska mycket att jobba med. Då är det skönt att ha positiva människor som gillar sina saker runt omkring sig. Ja, verkligen. Men du, hur gick flytten ner såhär på söndagen? Det gick, alltså jag tror inte jag har varit med om en smidigare flytt i mitt liv alltså. Det må vara min andra flytt, men det gick smidigt som fan. Bästa av två. Ja, nej men det var, vi flyttade ju mer prylar ner än vi flyttade upp. Men vi bara, alltså, vi bara, jag hade packat allting så pass kompakt och bra. Tight. Tight. Och så bara, Alltså, alltså tight. tight. Nej, men allting var liksom bara så jäkla bra förberett och allting. Och när de kom så började vi bara liksom bara skyffla ut grejerna och bara rätt in i bilen. Och så vi var klara på typ 20 minuter. Så att det var, eller för mest det var det, 10 kanske. Men det var så snabbt fixat så att det var jätteskönt. Så sen så var det bara cruising home liksom. Ah, gött. Ja, det var jätteskönt. Verkligen, jag var så jävla nöjd att någonting inte skulle kunna åka, att jag inte skulle få med någonting. Vet, någonting som är för stort eller någonting som inte tar för mycket plats.
i allmänt. Men nej, det var lugnt. Allt med. Så det var smidigt. Bra flytt. Enkelt. Alla glada. Alla glada. Så ska det vara. Ja, men verkligen. Verkligen. Ja, nej. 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 Tack för mig! Jag kommer att tänka på det här fenomenet med bensinmackar. Mhm. Det är ju lite... Det finns det. Det finns en del bensinmackar runt om i världen. Så är det. Och det stämmer. Tack för mig. Ja. Ja, nej. Nej, men det finns så mycket konstiga människor på dem. Alltså, det är en del original. Ja. Och det känns nästan som att bensinmacksvärlden är en egen levande organism. Du menar att de samlas? Allow me to explain. Ja. För att till exempel, ett fantastiskt exempel som jag hittade nu när vi åkte ner, det var när jag kom in på toaletten. Mm. Och så går man in i sitt bås och så ska man liksom göra sin grej. Och så hör man hur det kommer in två nya personer. Som liksom, man hör direkt att de inte känner varandra. Utan för det är liksom så att de bara, hej. Jag vet att hälsa på varandra. Ja, tja. Ja, men precis det. Och sen, men sen så liksom, så känns det som att de måste prata med varandra. Jag har aldrig varit med på något annat ställe på en toalett, vilket någon toalett som där man faktiskt har en tvång till att prata med varandra. Men de skapar en stämning. Så liksom den ena killen säger liksom bara, hopp, då var det dags igen. Du vet så. Nej. Och alla andra bara liksom bara, ja, det är lika bra att passa på nu så att du vet, vart på vägen ett tag. Man bara, men... I don't give a... Nej, men liksom, varför snackar ni med varandra just nu? Jag märker hur jobbigt ni båda tycker det är. Det här underlättar ju inte det. Så att, ingen blir glad av det här. Nej, och ändå låter de så här fejkglada och vidriga. Och det är väl för att det så här sänker den här pinsamma känslan när man ska liksom urinera bredvid varandra. Ja, kanske, ja, så att de kanske typ lär känna varandra. Eller förstår du? Nej, men snarare att det blir liksom... Det är ju typ lite inte intimt, kan man kanske inte säga. Fast det är ju typ ändå lite intimt. Och så blir det så här som att vissa, vad heter det, börjar ju prata när de blir nervösa. Ja. Tänker ja, jag. Alla gör inte det. Nej, men för det måste ju vara något sånt. Och det måste vara kul att vi så här, två stycken supernervösa människor träffar varandra samtidigt där inne. Nej, men just på hela... För det är mycket... Det finns typ... Det är lite laglöst typ på sådana här bensinmackar och allmänt tycker jag också. Laglöst? Ja, men du vet så här, folk beter sig. Skjuter folk... varandra. Nej, ja, nej. Kanske inte så. Men alltså... Jag vet inte var du var på tankade bilen. Ja, nej, men... Jönköping. Uh-huh. Nej, men alltså det är liksom, jag vet inte, det här med, du vet, parkeringssystem funkar aldrig och det är liksom, alla bara håller på, alla är så stressade typ. Ja, men det är nog det. Ja. Och så ska alla slänga i sig maten och alla, så är det många som har mjukisbyxor på sig. Ja, mycket så, ja. Ja, men det kanske är det att bensinmacken är ju en av få ställen där du verkligen, alltså där alla människor kan komma utan att man har gemensamma intressen, för att man måste tanka bilen. Ja. Uh-huh. Annars så är det ju vanligtvis att du går ju till en schackklubb för att du spelar schack och sen så går du till en klätteranläggning när du klättrar och då möter du andra människor som klättrar. Ja. Men på en bensinmack så kan ju en seriemördare möta en dagisfröken liksom, utan att de har likadana intressen. Ja, exakt. Eller just i det fallet så skulle de kunna ha lika intresse, fast av olika anledningar. Men skit i det. Så, men det är det att jag tänker att det kan krocka rätt mycket. Alltså pedantiska människor med icke-pedantiska och... Och många är på väg någonstans och tänker inte att de ska träffa andra människor och sätter typ på sig mjukisbrallor. Ja, just det. Så att man möter ju folk i deras naturliga miljö. Ja, men sminkat precis. Och ohärligt. Ja, nej, jag har svårt för det i alla fall. Och därför krockar det. Ja, precis. Och det är väl just det, att jag är väl lite mer, ja, inte så som de, ja, vissa är. Bra slutsats från mig där. Är du lack eller? Om jag är lack? Nej, ja, lite. Faktiskt. Lagom? Lagom lack är jag på det. För att jag blir så här, jag blir förundrad. Jag förstår inte. Alltså så här, eller jo, visst, jag kan förstå. Men jag förstår mig inte på varför man gör så mot sig själv. Vad är det, något specifikt du tänker på? Menar du småpratandet och joggingbrallorna? Nej, så prata på. Alltså så, verkligen. Jag tycker bara att det var en väldigt konstig grej att göra. Men det kan hända på krogen också, tänker jag. Ja, exakt. Det kan hända vad som helst. Men snälla, sluta klä er i mjukisbrallor. Alltså det är liksom... Det är oschysst. Ja, det är inte kul att titta på. Jag vet, nej, jag inte, jag behöver håller titta faktiskt på med det. Det. Man kan klä sig bekvämt, men jag menar kinos är ju skönt. Eller liksom flanellbrallor. Typ vad som helst. Ja, det finns ju hur mycket sköna brallor som helst. Det är bara pick one. Var som.
Men det är den här, jag tror den här förhöjningen, alltså upphöjningen av mjukisbrallor. Det är så här, det är lyx att få mjukisbrallor. Nej. Ja, nej, det är äckligt. Mjukisbrallor har man på sig när man är sjuk. Eller när man ja, eller tränar. Kanske typ till och från träningen möjligtvis. Ja, eller något sånt där. Max. Fan, detta blir jag snackat om. Men jag menar, jag blir så här. Så det finns ju så mycket, det finns bara så små saker man kan göra. Och det hade uppskattats. Det är nog dit jag vill komma. Så folk, jag hade uppskattat det om världen bara försökte lite. Ja, tänk ett varv till. Ja, exakt. Tänk ett varv till och försök. Ja, men jag håller helt med. Jo, men du sa det här med att man plockar på sig mycket saker rätt snabbt. Alltså, från att inte ha så mycket pill till att ha en jävla massa pill. Ja. Det går snabbt. Ja, det gör det verkligen. Jävlar. Och jag har ju upplevt detta några gånger. Och ja. Jag har insett att jag kanske inte är längre, men jag har ju verkligen varit en samlare. Alltså. Mm. Haft mycket onödiga saker. Ja, det är bara att kolla på vad som i glasskåpet i lägenheten. Alltså, menar, vilket glasskåp? Alltså alla olika drycksglasen. Det man ser att det har varit en större kollektion en gång. Alltså, så här liksom. Ja, det där är ju bara en fraktion. Ja, precis. Tack så mycket för rådet som är kvar i Halmstad. Men jo, men jag har blivit bättre och bättre på att slänga saker. Men jag känner att jag fortfarande kan bli bättre. Mm. Och jag har ju tänkt en del på det här i veckan som gått. Ja. Och har tidigare läst en del om, och jag har läst en del nu, jag tycker det är intressant, om minimalism. Mm. Och det i sig själv är bara ett coolt ord, men det står för mycket häftiga grejer. Men för måste du förklara minimalism? Det är alltså att man inte äger, att man inte ha mindre, ja. Vara mer. Ja, men precis. För att vara klyschig. Det är så att liksom så här, äg inga dubbletter och några saker, liksom, använd inte de sakerna du behöver. Jag ska illustrera med några exempel och även uppmana med en utmaning som jag hittade som jag nog ska ta tag i. Det blir nog svårt att hinna med den här veckan, men på måndag i alla fall nästa vecka. Som heter Projekt 333. Mm. Och de här tre stycken treorna står då, de första treorna står för 3 månader. Ja. Och de 33, de sista 2 treorna då, står för att man ska få ha 33 stycken saker, alltså kläder, accessoarer, ja, skor, utomhuskläder, totalt som du ska klara dig på i 3 månader. Du får ju tvätta dem och så, men typ underkläder, förlovningsring och sånt där, underkläder, förlovningsring, sånt man sover i, mjukis, alltså du vet, så här in-home lounge wear, alltså du vet när man chillar, ledighetsbrallor helt enkelt, och träningskläder, de... Det räknas inte, utan det är liksom bara de här kläderna du har på dig. Jeans, skor, halsband, jacka, mössa, halsduk. Ja. Så ska man välja ut 33 saker. Okej. Okay. Och sen så tar man allt annat man då äger i klädväg och accessoarer och liksom sätter i en låda, typ igen. Och så man inte kan se den. Mm. Och sen så ska man klara sig på det då i 3 månader. Shit alltså. Mm. Det låter svårt, tycker jag. Ja, precis. Men jag tycker det är lite en kittlande tanke, tänker jag. För att så fort man vänjer sig, för 3 månader hinner du verkligen vänja dig. Och sen efter det, då tänker jag att då kommer man ju verkligen veta vilka kläder man använder. Mest liksom. Eller inte. Ja. Alltså hur mycket man kommer sakna dem eller inte. Eller vilket liksom, är det här ett problem verkligen eller är det inte det? Mm. Jag menar, jag använder inte speciellt mycket kläder nu ändå. Jag har rensat ut min garderob rätt rejält. Och jag försöker ju leva så simpelt som möjligt redan. Ja. Men det här blir då liksom ett steg till, tänker jag. Mm. Men jag har tänkt mycket på det här just på grund av att jag förlänger mycket mellan min lägenhet och min ex-lägenhet. Ja, just det. Ju. Och då, ju mindre saker jag har, ju enklare blir det. Ja. Ju. Ja, absolut. Och det är en del av det, just om man kollar till kläder och sånt. Men sen handlar det ju även om allt annat. Jag har hittat massa så här roliga listor och sånt där som jag tänker jag kommer lägga upp på bloggen. Sån här 10 minuter saker man kan göra. Som allting från så här donera skor som man inte använt på ett år. Men det är också andra saker som att så här skriva ner 3 stycken thank you notes. Sätt på lite skön musik och bara lägga ner och vila lite. Mm. Ta bort alla glas och tallrikar och
skit som du inte använder i köket, som du inte använt de senaste 6 månaderna. Ja. Ta bort dem och liksom lägg dem i en box och skriv, donera om 30 dagar. Och så lägger man dem i ett annat rum och så, om man inte saknar det efter 30 dagar, donera bort det. Aha. Eller sälj eller vad fan du vill. Men allt från sådana saker till att så här, avprenumerera på olika så här, e-mailutskick som man liksom inte riktigt läser eller... Ja. Så det handlar om, alltså minimalism allt ifrån liksom inkorgen till köket, till hemmet, till coolt. Att bort onödiga Facebook-vänner som man inte behöver, eller så. Eller som man, ja precis, någon som man inte har kontakt med så mycket längre. Alltså du... Stäng av telefonen någon gång. Alltså sådana saker. Ja, absolut. Det finns skit. Massa sådana. Ja, jag tycker det är väldigt befriande. Ja, det förstår jag. Jag har faktiskt precis börjat, men jag började plocka bort något av just den här, när du tänkte så här, e-mail-listan med de här utskicken. Ja. Fan, jag kom på det, bara, varför gör man inte det? Det är ju jättebra. Jag känner mig som en fri människa i alla fall, det kan jag säga. Slipper de här. jag blev så trött på när man får från en massa gamla ställen man har betalt och köpt saker på. Som att, du vet, man ville bara köpa en sak, jag vill inte ha deras. Ja, sen blir man förföljd liksom. Ja, exakt. Så att, det var väldigt skönt att slippa. Ja, men det är nice, för det finns, jag hittade den här, för den listan jag läste från nu, så är det så här typ 25 punkter man kan göra, så här små enkla saker, ingenting tar mer än 10 minuter. Nej. Utan det är bara så här, sådana här saker kan du göra, men finns, jag hittade så mycket roliga grejer, så det är helt sjukt. Men det är så här 7 små tips, det är typ, först ska man börja med att skriva ner anledningen till varför man vill leva mer simpelt, typ att man är trött på att vara skyldig pengar typ, till exempel. För att när man, om man köper mycket, om man har mycket grejer, så har man troligtvis köpt mycket grejer. Om man köpt mycket grejer, då har man spänt mycket pengar. Om man spänt mycket pengar, så kanske man inte har lika mycket pengar kvar. Ja, just det. Så typ sådana saker. Så ska man skriva upp alla sådana saker. Jag önskar att man hade mer tid, skriv ner det. Eller om man är så stressad att man inte kan sova på natten, till exempel, skriv ner det. Vill du, vad man nu vill göra då. Allting är bra att skriva ner. Och sen andra är då, släng alla dumma, alltså dubbla saker du har, allting som du har dubbelt av. Lägg din box först och vänta 30 dagar. Om du saknar det, donera det, eller släng det, eller sälj det. Och sen så var en sak, jag tycker jag gillar den, men det bygger lite på att man har ett förråd. Ja. Men att man så här får höra på test. Ja, så skriver man typ dagen på datumet. Och, ja. Eller skriver ner datumet på boxen och så ställer man ner den och så väntar man. Ja, det tycker jag också är en bra idé. Att man testar sig först, så att man inte bara slänger iväg och prylar och sen inser, vad fan, jag behöver faktiskt det där. Ja, men har man då inte tänkt på det på 30 dagar, så kommer en notis på, nu har det gått 30 dagar. Man bara, aha. Bara, okej. Tänk på det. Du drar det. Ja, precis. Jättebra. Smidigt. Och ibland kan det ju vara så att det finns ju någonting i oss som är så, jag vill inte släppa det där. Men sen när man väl har släppt det, så är det ju så skönt. Ja, verkligen. Tycker jag. Och sen var det en annan kul sak som hette en så här clutter-free zone. Att man ska ha någon plats, alltså om det är ett bord, alltså köksbord, eller om det är nattduksbordet, eller om det är ett skåp i köket, vad den är liksom, så ska det finnas som en zon, eller kan vara ett helt rum, där det ska vara helt prylfritt. Jaha. Till exempel då att man har en hylla som det aldrig får ligga någonting på, för att det ska så här inspirera, ja, bara att inspirera att leva med mindre, att man kan kolla på den och se liksom, där är det tomt och vad skönt. Eller något sånt där då. Eller vad clean det ser ut, eller snyggt, eller vad. Sådär. Svårt. Häftigt. Så, ja, men då kan det inspireras att man kanske, men kanske jag ska ha 2 hyllor som är så. Eller 2 bord som är sådana, eller. Ja. Jag gillar den tanken, för då blir det som en, ja. Ja, det är som en armhävning om dagen grejen liksom. Ja, man ser den. Ja, precis. Ja, precis. Du kan alltid se till att hålla i alla fall det rent, och sen se hur det känns. Ja, exakt. Och sen en som vi har pratat om innan, alltså om att resa lätt, att ha så lite som möjligt när man reser, och det är någonting jag älskar ju. Ja. Alltså hur lite kan jag ha? Det är coolt. Det är en häftig tanke. Ja. Alltså jag är ju så här, jag tycker att det är så kul att se att du har ju ändå, du är ju på god väg dit redan liksom. Absolut. Du har ju hållit på med detta, och det är ju liksom, man märker att allting du säger nu är liksom så här bara steget mer extremt än vad du liksom tagit redan. Och så märker jag också att jag är verkligen inte en minimalist. Nej. Det är jag inte. På någon nivå faktiskt. Nej, jag skulle inte påstå att jag är det än heller. Men jag är på väg. Ja, det är du. För jag tycker det är cool.
Alltså din snygg inredningsstil, jag älskar den. Jag tycker det, jag följer jättemycket Instagram-konton som håller på med så här minimalistisk work zones och liknande. Mm. Alltså både inredningsmässigt och kontorsmässigt. Och, men nu har jag då även snöt in på det lite mer som livsstil. Ja. Och så att det finns någonting jäkligt vackert i det. Och speciellt med min löpning. Det är ju verkligen minimalist. Det heter ju till och med det. Alltså minimalistiska skor. För att jag har ju, det är ju ingen... Nej, just det. Jag har ju sprungit med nu. Idag är ju fjärde dagen. Jag springer med mina... Idag. Jag springer med mina nya barfotaskor. Mina Vibrams. Älskar det. Ja, cool. Älskar det. Det är så coolt. Men det är verkligen minimalistiskt springa. Det finns ingen dämpning, ingenting. Utan man springer ju bara med kroppen. Ja, coolt. Fantastiskt. Grymt. Men du sa att du känner inte dig som en minimalist. Nej, verkligen inte. Alltså jag du började snacka om så här free spaces och sånt där. Jag tänkte ju det ett tag, så tänkte jag också att jag skulle skapa, du vet, på min byrå, att den skulle vara liksom clean och inte skulle vara några prylar på. Mm. Eller jag skulle ha mina smycken längst in typ på den här byrån. Och då tänkte jag, bra, men kan det vara tomt på resten? Det är aldrig tomt på resten. Det är aldrig tomt på resten. Men det är alltid någonting på, det, på den. Alltså något, om det är något papper eller om det blir någon nyckel eller någonting. Det är alltså... Till och med, det är svårt, tycker jag. Visst är det? Och så, men sen så vill jag inte heller på något sätt. För jag vill säga, jag tycker om mina kläder. jag tycker om mina smycken. Jag gillar att ha. Men jag tror att det finns någonting där. Jag tror att det finns någonting där, verkligen. Och det är nog det jag egentligen vill prata om också. Att det, alltså i den här osäkerheten man kan känna ibland, så tror jag att det är väldigt betryggande att ha saker. För att det kan ju, alltså man, jag tror så här, att i alla fall jag själv ibland tänker att om jag har det här så kan jag använda det som en påminnelse av mig själv att jag är någonting. Förstår du vad jag menar? Alltså inte det att jag tror att jag blir någon för att jag har någonting. Mm. Men för att det blir som en liten extra byggsten, en liten support till vissa claims. Att jag att man tror att man ska må bättre av att ha någonting. Ja, precis. För det jag är väldigt duktig på att övertala mig själv att om jag bara har den här saken, jag kommer må så mycket bättre. Jag kommer ha så mycket nytta av den. Jag kommer vara gladare människa. Jag kommer, du vet, hela tiden att jag tror att om nu ska jag börja springa, nu måste jag köpa de här dojorna för 1000 spänn, för att då kommer det vara riktigt kul att springa. Nu var det förvisso så, men det är väl också min rationalisering av det. Och sen så, vi får ju se hur det här är liksom om 2 månader. Håller fortfarande på med det då, jättebra. Men det är väldigt typiskt mig. Ja, precis. Att jag springer en vecka på tårna i mina vanliga skor och sen bara, nej, men jag behöver ett par Vibrams barfotskor. Det är, så är det bara. Det är väldigt så, typiskt mig. Ja, men sån är jag också. Verkligen. Att man måste liksom investera i det så att, ja, men jag behöver en selfie-stick med stativ för att det är mycket snyggare. Men ska du inte bara, nej. Nej, sagt och gjort. Jag har sett den nu och jag behöver ha den. Om jag inte får den kommer jag vara olycklig, och om jag har den kommer jag vara lycklig. Ja. Och det är nog lite det. Ja, det är just den tanken, tror jag. Alltså just det här, om jag har den så kommer jag vara lycklig. Inte så kommer jag inte vara det. Och då flyttar man fokus från någonting oerhört viktigt, tror jag. Det är det här med att man kan vara glad utan att ha någonting. Ja. För att riktig lycka kommer inte ifrån saker. Det är ju så här kortvarigt. Det är som ett one night stand. Alltså det är så här en peak högt upp och sen så går det tillbaka till baseline igen. Ja, exakt. Och jag tror att man mer ska sikta in på att typ må bra med sig själv. Utan stödhjul. Ja, precis. Men sen så tror jag inte, alltså jag älskar fortfarande prylar och det kommer jag inte göra mig av med. Alltså bara för att jag ska vara minimalist så betyder inte det att jag ska ha Nokia 3310. Jag kan ha min iPhone 10 plus. Skitsamma. Men det är inte det som är grejen, utan det skriver de till och med. Jag läste några artiklar och surprise, surprise. Jag läste. Men, ja, du har det. Jag gör det ibland. Ja. Nej, men som pratar om just det, att det handlar ju inte om att ha 4 stycken olika vita skjortor som vi säger då. Nu stereotypar jag då. Istället för att köpa 4 stycken vita skjortor från H&M så köper jag en vit skjorta på Brothers. Ja. Så kostar lika mycket, men det är jävligt mycket. Nu vet inte jag om det är så jävla stor kvalitetsskillnad. Skitsamma, det är inte det jag tänker uttala mig, men du förstår vad jag menar. Att man istället för att köpa fler av en sak så köper man en ordentlig jävel. Ja, okej. Okay. Mm. Och så tänker jag ju rätt ofta, men rätt mycket. Att jag tänker att jag köper en ordentlig jävel som håller, som jag är riktigt nöjd med. Att det är så att, okej, jag har inte riktigt råd att lägga 500 spänn extra här. Nej. Men jag har inte riktigt råd att köpa en ny sån här om 3 månader. Alltså lite som jag kände med selfiesticken.
Så köpte jag ju, eller så fick jag först en selfie stick någon gång back in the days av mina brorsor. En sån här klassisk 150 kronor Clas Ohlson. Ja, just det. Som är bra. Och, sen, och den användes en del. Och sen så stampade du på den ju. Hoppade på den. Ja. Knäckte den. Trött du hatade den. Och sen ångrade du dig. Och så köpte du en ny till mig. Exakt likadan. Ja. Och den använde jag också. Men den slutade också fungera. Det var den så här knappen på den. Gav upp. Mm, började, flitigt liksom. Användande. Resultat. Ja, men det var ju verkligen inte det. Alltså, det låter ju hemskt. Men det, tyvärr så var det inte det. Så det var bara också, så då tänkte jag så här, men jag ska köpa en rejäl jävel. Ja. Så nu har jag köpt min med en stativ och aluminiumkropp och den är och så kostar den 100 spänn till. Den kostar ju 250 spänn kanske, 240 spänn. Köpte den på Amazon UK. Ja. Men och jag tycker verkligen det är värt det. Ja. Absolut. Så då får man en rejäl, tänker jag. Ja, men precis så att, för då slipper man tänka hela tiden på att ja, jag får vara lite försiktig. Alltså så här, självklart ska man vara försiktig, men man, det, eftersom att när man har två stycken som har gått sönder, då blir det ändå nojigt. Det är 300 spänn. Ja, precis. Ja, exakt. Och då har man helt plötsligt, köpt man den som du köpte nu, så kommer du ändå, så hade du köpt den från början hade det bara varit lugnt liksom. Ja, men det är lite så jag tänker också. Ja. Och, men jag har en tanke dock. Du snackar om vit skjorta. Och då tänker jag på, men när jag ska gå till stranden då? Vad ska jag på mig för skjorta då? För jag kan inte ha min vita skjorta på mig då. Fair. Jo, men du kan ha två vita skjortor. Ja. Nej, men då är det inte riktigt samma typ av skjorta. Men jag menar, alltså jag har ju mer vita skjortor än jag behöver kanske. Ja. För att alltså, man ska ju vara ärlig, hur ofta är det så att man behöver en vit skjorta två dagar i rad? Alltså olika vita skjortor. Väldigt sällan. Nej, det finns ju andra skjortor liksom. Ja. Och jag har ju, ja, men så är det med mycket jag har, tänker jag. Ja. Jag gillar typ lite så upplägget jag har på mina polos. Jag har ju fyra polos som är så jag hittade en design som jag tyckte satt bra på mig. Ja. Då köpte jag fyra stycken av samma färg. Skitbra. Ja. Det var olika färger. Olika färger. Men jag borde egentligen bara köpt tre, för den svarta och blåa är så lik så att det är nästan onödigt. Nej, jag tycker det är snyggt alltså. Ja. Man ser stor skillnad på dem. Du gör, ingen annan universum gör. Ja, men det är typ sådana saker. Så den skulle man ju lätt kunna packa ner. Ja. Det är lite så. Men du är med vad jag menar. Ja, jag och det är det som är den här en punkt som har att göra med det här projekt 333. Mm. Som heter Dress with Less. Jag gillar den. Coolt. Ja. Nej, jag tycker att det, för det blir, fan, jag blir jävligt taggad. Vi bara pratar om det. Jag vill bara slänga allting bort med det. Sätt eld på det. Burn. Du vill bara elda saker, säger som det är. Ja, vad fan. Ja. Nej, ja. Och sen här, punkt 6. Alltså, jag älskar listor. Har jag sagt det? Lyser igenom i den här podden kanske. Lite, men det är bra med listor. Man kommer alltid tillbaka till rätt ställe. Japp. Och det är bra för oss. Och idag är ju vårt det är ett spetsigt avsnitt. Det är samlat. Det handlar om minimalism, att det har mindre. Ser du? Halva avsnittet, jag vet redan vad det handlar om. Vad är det här? Ja, i alla fall. Punkt 6 är att liknande måltider. Nej, lite. Ja, det är ju klart. All set och det är också väldigt enkelt om man äter en gång per dag. Samma måltid, 7 dagar i veckan. Woohoo! Men det är ju svårt. Det. Men det de skrev här var verkligen så här, det resonerade så sjukt bra med mig. Och dig, kan jag tänka mig. För de så här... När du tänker på hur mycket tid du spenderar på att tänka på vad du ska äta till lunch eller vad du ska göra till din familj till kvällsmat eller vad du måste åka inom affären och köpa och alltså, desto mer du tänker på det ju mer blir det ju framträdande att det kanske inte är så enkelt egentligen. Ja, verkligen. Och att man kan då försöka äta, om man då äter frukost fast man inte behöver det, att man kan i alla fall försöka äta exakt samma frukost och lunch alla veckor. Och ha typ två eller tre olika typer av måltider som man kan rotera. Ja. Och om er familj klagar så kan ni ju bara se åt dem att det är ett experiment. Och sen prata om det i slutet av veckan. Ja, jag menar, alltså, för det är någonting verkligen, det är någonting som jag tycker är så underskattat. Det är för till den personen som lagar maten. Alltså som majoriteten av tiden lagar maten. Nu vet jag inte hur alla funkar. Men de flesta hushållen har ju en person som lagar mesta delen av maten. Så är det kanske. Som jag uppfattat det som i alla fall. Jo, men så är det säkert. I familjen menar jag då, alltså liksom, i barnfamiljen tänker jag på. Så är det nog. Mm, ja, jag håller med dig. Ja, och den personen som lagar maten är ju väldigt, är ju så underskattad. Alltså tycker jag. För att det är liksom,
Jag menar, tänk, den måste komma på så mycket olika typer av maträtter, alltså hela veckan, tänker jag. Om inte här en klippsgävel som gör äggpizza varenda jävla gång. Absolut. Då är man smart. Double cred. De har löst det. Men jag tänker, om man vill variera sin kost och då folk vill liksom käka liksom mycket olika saker och du vet, de ska innovativt och sådär. För ja, jag tänker bara, det är ju så sjukt mycket olika grejer så, och du måste tänka på detta. Det är därför jag säger, punkt 6, ät liknande måltider. Hur fan är det? Ja, det är supersmidigt. I alla fall på vardagar. Ja, exakt. Exakt, så kan man lyxa till det på helgerna. Men du har rätt, alltså ibland så det kan bli, jag tror att speciellt efter några år så blir det lätt underskattat, ja. Ja. Ja, precis. För det kan jag känna, vad sa du? Nej, jag tänker bara för helt plötsligt bara står det bara ännu en fin måltid på bordet framför en. Alltså så man du pratar blind. Nog mycket ur, alltså, jag pratar mycket hemma. Om mamma. Jag pratar mycket om min mamma just nu. Ja, mamma. Jag hör att det här har att göra med en förälder. Ja, min mamma har varit jätteduktig på att laga mat nämligen. Du vet, ja, men här, som barn, jag tycker det är helt okej. Okay. Alltså som barn så ska du ta det för givet. Ja. Barn ska att få mat på bordet, lagad mat varje dag, det jag tycker att barn ska få ta det för givet. Ja. Alltså i alla länder, överallt. Nu är det inte så, men det borde vara så. Ja, det är sant. Barn är ska få ta för givet att det alltid, att man alltid kommer att älska när man kommer hem, att det alltid finns mat på bordet, alltid finns rena kläder. Barn ska få ta det för givet. Ja. Det är sant. Så ska det vara. Ja. Och sen så ska man ha lite dåligt samvete för det när man fyller 22 och sen så, eller 20 typ, och sen så kommer man över det. Ja. Men, och så kommer man ihåg att säga tack mamma och pappa, så lagar man mat åt dem två gånger och sen så kommer man tillbaka till gamla rutiner igen. Men, man ska ändå tänka på det. Ja. Och, ja, men jag tänker nog mer, alltså från partner, mellan två partners. Ja. Men då tänker jag också, alltså i en riktigt bra relation så kanske det är så att en slutar alltid en halvtimme tidigare, säger vi. Mm. Och hinner därför börja på maten, så att han eller hon kan alltid börja maten. Men då kanske det alltid är så att den andra personen alltid plockar i liksom, alltid diska. Till exempel så brukar det, jag och Minette har ju så nu oftast, att den som inte lagar mat är ju den som diskar. Vi har inte diskmaskin just nu, så att det, nej, då är det ju rätt. Alltså, även om det inte riktigt samma tid. Men vi brukar alternera bra faktiskt med att laga mat. Och så här, men vi brukar ju ofta köra någon äggpizza liknande på vardagar. Sen kan man ju alltid mixa med det så att det blir lite olikt varje gång. Ja. Och så testar vi någon ny måltid på veckan. Mm. Vi gjorde faktiskt nu i palettens dag. Ja. Så gjorde vi vegetariska köttbullar på sojafärs. All right. Och broccolimos och LCHF brun sås. Alltså det var så gott. Det låter jättegott. Ja, grymt gott. Sojafärs, fan underskattat. Och jag har bestämt mig för att jag ska försöka äta lite, alltså minst i alla fall en måltid, kanske två vegetariska i veckan. Va? Inte veganska, men i alla fall vegetariska. Bara för att. Det blir svårt att köra veganskt med tanke på att du gör äggpizza. Fan. Ja, skit i det. Det är så jävla overkill kan jag tycka. Ja. Men vill man så, kör. Så går det. Mm. Men att man gör det någon gång, hjälper att man drar ner sin konsumtion lite. Jag gillar tanken. Mest för att jag tycker det är lite kul att testa. Så att man har, någon gång man käkar kyckling och sen kött och sen fisk och sen vegetariskt. Sen kan man alltid göra äggpizza, men man kan bara byta ut själva. Ja, ingredienserna. Ja, exakt. Och så jättesmidigt. Ja, men så det är därför jag älskar. Alltså äggpizza är det bästa som har hänt mig. Det enda man byter ut är ju köttet eller då kycklingen. Typ, och sen kanske såsen. Så blir det en helt annan måltid. Ja, ja, för tusan. Det är ju grymt, du. Ett slag för äggpizzan igen. Ät den. Bästa. Bästa. Det är allt man behöver. Mm. Ja. Den sista punkten på den listan som jag tänkte här handlar om att man ska utmana sig själv och spara pengar. Ah. Mm. Att det finns någon sån här 52 veckors spara pengar, bla bla bla. Så typ att för varje vecka så ska man sätta undan, nu ska vi se. Typ så här 400 spänn eller någonting. I veckan. Det tycker jag. Ja, men man får ju anpassa detta då. De tyckte att man ska $45 så de här. Jag bara, vet inte fan vem ni pratar om. Nej, det är ganska mycket. Men säg att man lägger undan. Jag tycker det kanske skulle vara enklare om man gjorde det i månaden. Men jag förstår deras tanke att man sätter in. Men jag skulle nog säga att man kan göra det i så fall i månaden. Sätta in, alltså, för 500 spänn skulle man kunna sätta åt sidan. Om man gör det direkt i början av månaden och sen inte kolla på det. Ja, precis. Men då ska man skaffa ett sånt där konto. Då får man nog kontakta sin bank och säga liksom så att jag vill ha ett konto jag inte kan komma åt för om 52 veckor. Mm. Och sen sätter man ett autogiro som flyttar 500 spänn i början av varje månad. Ja, exakt.
För grejen är att man löser ju alltid det. 500 spänn, alltså även om man bara lever på sitt studentbidrag och man alltid har slut av pengar i slutet av månaden, vilket man typ alltid har, ja. så löser man ju alltid det på något sätt, till höger eller vänster. Ja, precis. Det finns ju alltid en utgift någonstans man kan ta bort. Ja, och det är väl lite det jag menar på ett minimalistiskt perspektiv. Så. Ja. Ja. Jag tyckte att det var kanske inte den roligaste punkten, men jag tyckte att... Men det är viktig, nonetheless. Alltså, yes. För det är lite det som, det är nog det jag skulle tycka var härligast. Alltså att om man lever minimalistiskt så kanske så blir det ju enklare, såklart, att spara pengar. Ja, exakt. Det är ju resultatet av. Det är som att när man käkar LCHF så mår man bättre. Exakt. Yeah. Och just, vad heter det? Ja, vad skulle jag säga? Just stress är ju en sån här sak som kan verkligen sabba. Som sätter igång stress som är svår att hantera. Ja, eller som är svår att må bra av. Det är så här, relationer, alltså dåliga relationer, dålig ekonomi är ju verkligen två sådana saker som verkligen kan fucka en. Ja, exakt. För det har ju att göra med så här grundtrygghet ju. Ja. Det blir ja, du fuckar med väldigt många punkter där när man inte får några pengar. Alltså så, när pengar. Ja, exakt. Det påverkar många områden samtidigt. Ja. I do agree. Så därför tycker jag att det var bra att lägga den här sist på listan, för att den är viktig att underskatta. Verkligen. Snabbt, jag har en sak till som har med det här att göra. Okej. Yes. 10 saker som man kan addera till ett enkelt liv. Det här kommer gå snabbt, så häng med nu. Okej, yes. Värderingar är första. Okej. Alltså typ att man ska addera vad ska man säga, saker som är värdefullt och har värde för en, så genom att man ska kanske uppskatta sakerna, alltså relationerna i ens liv, eller att man ska uppmärksamma vilka möjligheter man får från dag till dag, liksom shit, jag har möjligheten att göra det här, eller vad ska man säga, inte just till materiella saker utan tips någon ger dig, eller att man ska uppskatta en viss relation och sen visa det för andra då. Okay. Och, men framförallt att man ska värdera saker. Mm. Man ska vara bättre på uppmärksamhet. Två, tystnad. Alltså livet är fan fullt av, det händer saker hela tiden, där till höger och vänster. Att man ska i alla fall 5 minuter kan man bara sätta sig bara tyst. Eller ladda ner Headspace-appen. Ja. Besta. Så lägga 10 minuter. Men det kostar pengar, så vill man inte göra det så sätter ni och var tyst 5 minuter istället. Och blunda eller någonting. Det finns säkert också guided meditation på YouTube som är bra. Jag har lite dålig koll på det, men det tror jag. Exakt. Och det finns vissa meditationsappar som kostar typ 10 spänn för en engångskostnad. På svenska till och med faktiskt, som är rätt bra. All right. Cool. Eller på Pirate Bay kan man säga. På hemsidor så kan man ladda ner. Jag vet inte. Skit i det. Men 3, att skratta. Alltså man kan jobba hårt som helst och göra alla de här stora förändringarna och sånt. Men man ska försöka vara väldigt öppen för de här möjligheterna att skratta helhjärtat. Så här, det är helt sjukt. Va? Det finns ett coola studie som visar på att det så här sänker blodtryck och släpper ifrån endorfiner och man blir helt enkelt en bättre person. Mm? Jag skrattar hela tiden. Det är jättebra. Exakt, bra. punkt 4. Art. Konst. Va? Måla en tavla, eller ge iväg en tavla, eller köp en tavla, eller köp inte en tavla, ska jag bara, gör inte det, jag ska inte äga mig grejer. Får man sno? Ja, alltså, ja, absolut. Och får man inte. Om du gillar att skapa saker, herregud. Det är väldigt kul. Och det går du, kör på. Helt enkelt konst. Och håll på med det. Punkt 5. Tacksamhet. Är det min älskare? Tacksamhet, alltså gratitude. Det är så fint engelskt ord. Ja, det är det. Det är det. Uttryck verkligen. Tacksamhet högt till alla liksom. Och tacksam för allting man har och fokusera på det och försöka göra på det man faktiskt har. Och återigen då, inte på sakerna du har. Nej. Utan på vad du är snarare, kanske. Ja, och vad du har omkring dig. Exakt. Vilka du har omkring dig. Exakt. Punkt 6, tålamod. Det gillar jag också, fast det är svårt. Jag gillar det, fast det är svårt. Ja, vad sa du? Ja, det var kul. Nej, jag tyckte det var kul sagt. Jag gillade det, men det är svårt. Ja, nej, men det har du rätt i. Det är en fantastisk trait att ha. Ja. Och det sa de så i takt med att man blir mer så här,
går in i det här minimalistiska men mer enkel, mer simpel, så ska man vara tålamodig med folk i ens liv som inte är det. Jag tror generellt sett att vara tålamodig, att ha tålamod är verkligen ett sätt att visa medkänsla, tycker jag, på något sätt. Ja. Det känns väldigt empatiskt. Det är väldigt, jag tycker det är väldigt elegant att vara tålamodig. Ja, det är det verkligen. Det är väldigt fint att kunna sitta, att, till exempel om någon, om man ska förklara någonting och så och liksom, och man liksom bara, man bara, du vet, man bara, man ger den andra personen helt space för att liksom att förklara det. Ja. Det är ju så, det är, man kan, man, oavsett på vilken sida du är av den delen, så tycker jag att man går vinnande ur. Jag får i alla fall det känslan när man liksom, när man väntar in någon. För då märker man på den andra personen bara, fan, jag fick säga det för jag ville säga liksom. Eller nu lät jag honom prata klart, eller henne prata klart. Det är svårt, men det är snyggt, verkligen. Det är så snyggt. Men det kan göra en till bättre konverserare, bättre lyssnare, bättre partner, bättre vän, bättre familjemedlem. Och då snackar vi bara om själva lyssnandet. Men jag tycker också att tålamod kan även vara snyggt, just det med att man inte står och stampar när man står bakom i kön. Det står någon äldre individ framför en som pensionerades för 5 år sedan, som är lite seg, och istället för att stå där och stampa bara, oh, Gud, Jesus Christ, motherfucker, så kan man bara stå där och vara helt chill, kanske hjälpa till lite, eller bara om hon kollar bak och är så här stressad, kan man bara le lite och bara, det är lugnt, ta en tid. Exakt. Det är snyggt, för att vi snackar i sekunder här. Ja. Det kommer inte ge dig så mycket i slutändan. Ja, och jag är jävligt säker på att 10 sekunder i, när man känner sig lugn och tålmodig, är väldigt mycket kortare än 10 sekunder när man är stressad. Absolut. Faktiskt. Och jag tror man känner väldigt lite tid på att stressa andra. Ja. Ja, det tror jag. Verkligen. Punkt 20 är också ett oerhört fint ord på engelska. Men alltså givmildhet. Ja. Benevolence. Benevolence. Ja, whatever. Ge saker till andra. Ge bort. Alltså bara, när man har gett allt man tror att man har att ge, så vänta lite och så ge bort lite till. Ja. Det finns, man har alltid mer än vad man tror, och inte bara då i fysiska saker, utan även prylar, alltså i mentala tacksamhet, som sagt, kan man ge. Ja. Alltså det var promiskuös givmildhet. Så det. Och sen så är det skillnad på att skratta och, alltså, hur ska man översätta det? Joy. Alltså tillfredsställighet, var jag glad. Lycka, eller? Ja, lycka. Så här. Att man kan hitta så här lycka i små saker, som att ta en promenad eller sånt där. Ibland kan man gå en promenad och bara stanna upp och bara fasen vad fint det är. Ja, precis. Med de här blommorna typ, eller träden eller vad det är. I Uppsala händer det ju väldigt ofta, tycker jag, för det är så fin stad. Man kan bara stanna och kolla på Romkyrkan och det här, alltså vattnet, alltså Fyrisån som har frysit till is, och det är väldigt fint, tycker jag. Så nästa punkten är, vad ska man säga, kontinuitet. Att man, och det här är också någonting jag verkligen gillar, att man ska försöka hela tiden försöka flytta sig till att vara, att man ska bete sig och leva och arbeta på ett sätt som går ihop med ens grundvärderingar. Att man verkligen ska vara, man ska verkligen vara en och samma person i både tanke, ord och handling. Det finns massa roliga citater också, men jag tänker jag ska inte gå in på det, för jag tror det är rätt klart vad jag menar. Ja, men absolut, tycker jag. Ja, så att om det är så att du måste, om det är någonting till exempel du, om det är någonting som kräver att du måste gå utanför dig själv och dina värderingar och för att få det gjort, då behöver du nog inte få det gjort. Nej, precis. För att det kommer inte riktigt ta dig dit du vill, om det bygger på att du måste går från dina grundvärderingar. Alternativt kanske du behöver se över dina grundvärderingar. Det är... Ja, exakt. Man får ju väga det. På. Alltså, kommer detta ge mig mer än vad det kommer skada mig? Återigen, mer? Har man då tålamod och man har lite tystnad, så har man ju tid att göra det. Ja, exakt. Så det går ihop. Det gör det. Och sista punkten. Ja. Klyschigt. Kärlek. Ja. Men framförallt att man ska, både via meditation kan man verkligen implementera det ju. Men varje gång man typ ser eller tänker på kärlek, så ska man, alltså det handlar ju återigen då att man ska notera det. Hela den här listan går ihop med det minimalistiska, just det där med att du ska bli bättre på att uppskatta tystnad, bli bättre på att uppskatta konst, bli bättre på att
vara tålamodig, vara bättre på att ge, att uppmärksamma lycka, att känna tacksamhet och att verkligen vara närvarande när man skrattar. Det är mycket mindfulness-grejer ju. Ja, verkligen. Och just som avslutande då med kärleken, att man ska försöka älska alla saker som finns i ens värld som inte är fysiska. Ja. Och det är då den sista punkten av de här 10 som kan verkligen addera någonting till att, ja, leva ett simpelt liv. Ja. Less is more är oerhört uttjatat. Men jag sprang på ett annat som jag tyckte var nästan bättre. Det var så här: have less, be more. Ja. Och det var också, lät också som en så här slogan, men jag tyckte ändå om den. Ja, ha mindre saker och var mer. Man blir lite, man blir alltså uppumpad av den. Ja, exakt. Liksom... Den är lite så här, be ja. More. Ja, det, have precis. Less. Exakt, den är väldigt så catchy och smällande. Ja. Explosiv. Jag tycker den är, ja, vettiga saker att tänka på ändå. Ja, verkligen. Verkligen. Så det var egentligen allt jag hade att säga om minimalism. Tack för mig. Som jag har sagt innan i podden så är det ju faktiskt nu på måndag jag ska ner till Malmö och gå på intagningsprov. Visst ja. Yes. Spännande. Ja, det ska bli jättekul faktiskt. Och, men det jag skulle säga är att jag har alltid då börjat repa på min PS och nästan, jag är i princip klar. Hemma då eller? Nej, utan jag har faktiskt, jag har fått en fantastisk möjlighet och får faktiskt använda lokalen på min gamla skola, studiegymnasiet. Mm. Så jag har fått låna det är så fint som den heter Dramasalen. Ja. Så där inne har jag varit och övat i x antal timmar. Ja, så det har varit jätteskönt att bara få komma tillbaka och stå där uppe på scenen. Få lite feeling. Ja, fasen vad feeling är viktigt alltså. Ja, jag glömmer det. Jag snackar mycket om feeling, men fan vad, det är faktiskt bra. Och att bara förtjäna att få gå ut på, till just nu i det här då, att få gå ut på golvet och få ta in det rummet liksom och bara få vara där och spela och ja, inte vara sig själv. Ja, kul, ja, precis. Ja, men det har verkligen varit jätteskönt och jag är jättetack. Tack så mycket till studiegymnasiet för att jag har fått låna. Varsågod, det är inga problem. Du kan inte ta det tacket alltså. Ja, lort, nej, men det är verkligen, lort. Det är grymt ju. Ja, det, och det har varit så det har varit, jag ska nog antagligen lite snart igen och köra lite så att, men det har varit jätteskönt att få köra. Ja, fan. Men har det varit nu under veckan eller? Ja, exakt. Jag var där faktiskt i tisdags. Jag kom ju hem i måndags och så stack jag direkt dagen efter. Perfekt. Bara sätta igång. Finns ingen anledning att vänta. Nej, precis. Ingen tid som nuet. Nej, exakt. Just do it. Do it. Jag är fylld av slogan, så. Slogan machine. Ja. Det var som när jag, alltså nästan varje gång jag springer så tänker jag nästan alltid bara, det känns som att jag är född för det här. Och så bara en annan liten röst ut bara, born to run. Fan. Jag går vidare. Den boken, Born to Run. Det är tredje avsnittet idag nu, jag ber om ursäkt, men vad fan är det med? Läs, kom igen nu, alla. Ja. Alla. Alla, kom igen nu. Alla ska läsa. Ja. Och sen vilken helg, alltså jag har varit ute och röjt med min flickvän, alltså det är så stört hur kul vi har. Vadå, alltså, har det är så jävla härligt att få vara bästa vän med sin partner. Det är så lyxigt. Ja, det är det. Verkligen. Eller det kan jag tänka mig, rätt sagt. Jag har alltid haft den lyxen. Men nej, jag ska inte ens gå in på vår klyschiga kärlek. Så. Men det är fan, vad kul det är att vara polare med sin partner. Ja, det förstår jag. Och det är så här, jag tror det handlar mycket om att man delar intressen. Ja. Och det är kul, helt enkelt. Men, och sen nu i helgen så det är ju lite konstigt för på ett sätt så vi träffades ju 2013 men vi har egentligen inte varit tillsammans förrän liksom typ förra sommaren. Ja. Så nu i helgen så firar vi gulligt nog. Och jag tycker att man ska fira ett halvår. Jag tycker det är okej. Okay. Vad tycker du? Ja, men det, i alla fall första året. Ja, precis. Exakt. Första året, för det är en milestone första året. Ja, för det är kanske inte samma sak när man varit tillsammans i 15 år och firar varje halvår. Men däremot så tycker jag inte att det är någonting fel med att uppmärksamma, även fast det är en månad, så även om man varit tillsammans i 23 månader, så tycker jag det finns någonting gulligt i att man
Att man behöver kanske inte åka utomlands bara för det, men man kan säga någonting eller man kan... Ja, eller hur? Vi bestämde oss nu att vi försöker alltid ta, testa ett nytt vin och käka lite ost och charkuterie så här, när det är vår månadsdag. Men nu då, när det är ett halvår, så tyckte vi båda två att man förtjänade bubbel. Ja, ja, absolut. Vi var väldigt överens om att det var rättvist. Ja, det är bra. Bubbel är bra. Bubbel är bra. Ja, nej, men jag håller med dig. För just det här med att det är viktigt att uppmärksamma saker allmänt, för man är lite dålig på att göra det. Så exakt, att, exakt, exakt. Och det här går ihop med det vi pratar om, just det. Exakt. Men att värdera det du har runt omkring dig och vara tacksam för det och ge kärlek och ta emot kärlek och älska. Sådär. Var tålmodig med kärlek. Ja, med varandra. Ja. Eller tålmodig i väntan på att hitta kärlek. För att det, ja, det går inte att pusha. Nej, tyvärr. Hur mycket man vill. Tyvärr. Var det, jag vet, vad fan? Nej. Fan menar du det? Kom igen, för fan! Love me! Sitta och önska verkligen. Det är som den här scenen i Bruce den allsmäktige. När han är gud och han försöker få hans flickan att börja älska honom igen. När han står på sängen och bara skriker. Love me! Fantastiskt. Oh, bra jävla film. Det gick inte så bra tyvärr. Nej, gjorde inte det. Den filmen okay. Alltså. Jim Carrey vlog. Cred. Ja, cred den killen. Gjort mycket. Mycket roliga grejer. Och mycket hyperaktiva grejer. Patient Zero och ADHD. Ja, det får jag nog. Det håller jag med om. Nej, men så är det. Och sen så... Ja, men det ska bli kul att jobba på skivskrivmässan nu. Vi har ju varit uppehåll här vid jul. Ja. Så det är ny mässa, Destillat Stockholm, som jag ska... Mm. Så det ska bli spännande att se vad de... Hur det är upplägget är. Det ligger ju precis på Visan dragstation där på The Waterfront. Det är ju väldigt smidigt för mig då, som pendlar från Uppsala. Ja, det är ju perfekt. Jag behöver ju knappt lämna centralstationen. Man går ju typ över gatan så är man där igen. Woho! Score! Verkligen. Okay. Men du börjar dra ihop så här nu. Ja. Får du fan vara nog? Det får räcka. Nu har vi fått tillräckligt. Men det är så jäkla bra att vi fortsätter på det fast du har flyttat hem. Jag tror det. Eller ja, det är det. Du tror det? Okej. Okay. Nej, men jag tycker verkligen det. Jag, för, ja. Ja, helt enkelt. Helt enkelt. Det är bra. Ja, det är bara bra. Podden. Det är bara bra. Ja. Men så då får vi väl säga släng sakerna ni inte behöver. Och jag kommer som sagt att ladda upp på bloggen alla de här stegen för projekt 333 och de här 10 tipsen och de 7 olika förhållningssätten och så här, förslag på mål. Allt sånt kommer ligga där uppe. Jättebra. On the blog. Ja, tänk på det. Värdera det ni har. Och kanske då saker som inte är materialistiska. Utan... Ja, vad fan heter det annars? Relationer, skitsamma. Ni fattar vad jag menar. Ni har lyssnat. Bra. Uh-huh. Och det är väl det egentligen hela det här avsnittet har handlat om. Ja. Ha mindre. Var mer. Typ, nej men något i hållet i alla fall. Ja. Ja. Så med det sagt så får vi ju önska alla fantastiska lyssnare en magisk helg den här gången. Och ännu en gång, ta hand om varandra. Ja, och ge fan ta hand om era saker. Släng dem ut, bort, donera. Var fri, släng bort joggingskon också. Bara fota. Så med det sagt, tack för oss.